skepp ohoj, ölvänner. Ni vet vilken kanal, ni vet vart ni är. Så är det. Jag ska testa den här från Train Station. Den har en god vän, Pansa från Uppsala, skickat. Jag har varit på ölmässa. Stod i en monter faktiskt den gången. Och våran favorit den mässan var en kaffestout. Då var det någon som sa, det finns en till som är riktigt bra. Och det var den här Lindvalls. Så jag försökte springa dit efter att mässan var slut. Eller började avta så jag fick en lucka. Men då var den slut. Så jag har suktat lite efter den här. Så det ska bli riktigt intressant. Familjen Lindvalls kaffestout. Premium stout för 7,6%. This beer is not lagom. Train Station vet ni, det är deras motto. Och samma om du inte verkligen gillar att köpa något annat. Vi sökte efter ett riktigt bra kaffe och hittade Lindvalls Premium. Ett samarbete föddes och en öl togs fram. Det här är för dig som uppskattar Premium både på kaffefronten och på ölfronten. Det gör jag. Förmodligen har vi jordens motljus här. Men det får vara så den här gången. Jag öppnar helt enkelt. Helt enkelt, nu sa jag det igen. Så får ni skriva svordomar åt mig. Kapsylen lägger vi där så vi inte glömmer. Och ute på sjön idag har vi plastglas. It pours really fint. Jag ställer den där. Den kommer inte synas i bild sen så mycket. Men jag ställer den där. Det är mer. Åh, jävlar vad kaffe! Den här kommer jag tycka om. Jösses Amalia, fantastiska kaffetoner, kaffesumptoner. Den här kraftiga rostningen som ni förstår. Det är inte kaffesump, men ja, ni fattar. Nej, jag måste prova. Skål, nu fikar vi. Mer renodlad kaffestout än de som jämförde med den som vi hade då, som jag tänker köra här. Våran är ju mycket sötare och tjusmiskare. Det här är mer ren kaffestout. Men vilken kaffestout, jävlar. Den här till kaffet håller jag på att säga. Den här istället för kaffet med liksom en kaka till. Vanligt bara ta den här istället för kaffe. Alltså every day. Ja, riktigt bra. Nu ska jag ta upp mobilen och försöka läsa. Lite molnigt så det kan vara så att jag kan läsa nu. Ja, kanske. Jag ställer ner här. Jag måste ta en sipp bara. Plats. Nu ska vi se. Train Station Brewery i Knivsta, som ni vet var. Hadirajan har vi testat tidigare och Chipface den har jag fått också, som jag också fick av Pansar. Vilken jävla legend som fixar. Många tips, det har jag sagt. Och det där har jag sagt. Premium Stout, Lindvalls kaffestout. En mörk kaffestout som vi gör i samarbete med Lindvalls kaffe i Uppsala. Det är en stout med rostade toner av mörk choklad och självklart kaffe. Den bryggs tillsammans med Lindvalls Premium Kaffe. Smakbeskrivning. Denna stout har djupa toner av rostat kaffe och mörk choklad. Tycker inte mörka chokladen som de säger här. Visst, det finns. Men den är inte så påtaglig. Det är kaffet som är den springande punkten här. Vilket det ska vara. Serveringstips, ja, det har jag redan sagt, så jag skiter i vad de tycker. Bolaget säger, alltså vi kan hoppa över vad bolaget säger. Ni fattar ju ändå vad de säger, jag behöver inte ens läsa det, det är skitsamma. Untapp-snittet 3,6, ratebeer-snittet 3,27, men det var bara 8 ratings. En bra hemsida, skitsnygg och bra hemsida. Gå in och kika på den, har jag den så jag kan säga den också. Train Station Brewery. .com. Nu kom det. Trevlig båt. Han kom den vägen. Det är rätt kaxigt för det är många grund där inne. Antingen är han jävligt kunnig eller också jävligt okunnig om man kommer i full spätta mellan de öarna. Det kan jag säga. Jag kan mitt Mälaren. Eller i alla fall delar av det.
Den här då, vad hamnar vi på i betyg? Det här är en av de bättre kaffestoutsen jag har druckit, skulle jag vilja säga. Nu måste vi då skilja på kaffestouts och kaffestouts, för det finns ju de som är åt det söta hållet. Det här är mera riktigt kaffe stout, och det måste creddas. Jag tycker att den här är grym. Jag kommer nog... Alltså, kan jag sätta något annat än en full pott på den här? Det kan jag faktiskt. Det hade kunnat funnits lite mer kropp i den. Den är jättebra. Men lite mer kropp i den, så hade den blivit... Då hade det blivit en topp. Det är det som jag måste gnälla på. Då drar jag ner lite. Men det blir inte mycket, utan jag kör en 4... Ska jag köra 4,5? Ska jag köra 4,75? Nej, jag kör 4,5. Jag kör 4,75. Vad fan ska jag snåla för? Tack så mycket. Det här var en riktigt trevlig upplevelse. Ha det bra alla. Hej!